Nästa melodi är, har fått sitt ursprung i gruppen Prefab Sprout. Det prefabricerade skottet. Förträffligt namn på en grupp. Är du enig med mig, Joakim, att det var en god översättning? Prefabricerat skott. Sprout. Den är lite hemmagjord, den översättningen. Sprout, det är ju en, ska vi säga, det är en grönsak. Vad heter den på dansk? Brysselkål. Okej, okay, prefabricerade brysselkålen. Det känns väl som en lämplig melodi för Danmarks Radios Big Band och Lisa Nilsson. Får man også flæskesteg til? Og brunsovs og det hele? Det er en fantastisk melodi, og Joakim har spillet ind den på et album, der han også er solist som den förträffliga saxofonist han også er. Men nu har vi taget den et steg videre ind i den her formen. Häng med! A star that burned out years ago. Stranger things have been, stranger things have gone. I find it hard right now to name you one. Tell me, do something true. Question of choice, then living is our song, indeed our voice. Best agree, you and me, we're probably Nightingales. Thank you.
that's a proud thundercloud. We are cartoon cats with a fear that is biblical. Under our hats, who are we? What we got? Are we a firework show? Growing pale like a star that burnt out years ago. Stranger things have come. I find it hard right now to name you one. Tell me, do something true and drop the fairy tales. If singing birds must sing with no question of choice, living is our song, indeed our voice. Best agree, you and me, we're only Nightingales. And so